Totalt 69 personer blev utvisade från Sverige i samband med att polisen tillsammans med andra myndigheter under förra året genomförde en insats mot en religiös sekt som hade sin verksamhet i Sävsjön utanför Hellefors. Det berättar Per Lundbäck som är chef för polisens underrättelseverksamhet i Bergslagen. Det fanns många funderingar runt vad den här religiösa sekten egentligen höll på med. Vid något tillfälle när vi småningom faktiskt skulle gå in så hade de bullet upp med väldigt många av deras medarbetare. Vi kände att vi kommer mötas med våld. Vi kommer få genomföra förrättningen med rätt mycket våld. Är det värt det? Alltså en proportionalitetsbedömning, helt enkelt. Det var under hösten 2018 som följare till The Amadi Religion och Peace and Light flyttade till Hellefors och Bergslagsgården. Men polisens känsla var att något inte stod rätt till och de fick flera underrättelser om misstänkta brott, bland annat ett mord. Vi tittade på allt ifrån penningtvätt, människohandel, människoexploatering och vid något tillfälle så fick vi också en rättshjälpsbegäran från tysk polis som ville ha hjälp med att förhöra några av de som bodde där. och Det ärendet gällde ett mord från Indien. Tillsammans med övriga myndigheter inleddes en gemensam insats med mål att stänga ner verksamheten, som polisen benämner som en sekt. Förutom polisen deltog bland annat Skatteverket, Kronofogden och Migrationsverket. Och Just Migrationsverket kunde, tack vare att flera av sektmedlemmarna var brittiska medborgare och att Storbritannien lämnat EU agera och totalt fatta 69 avslags och utvisningsbeslut. Så De blev ju utvisade ur Sverige fick inte vara kvar länge. Där längre. Därmed så upphörde verksamheten, vilket också var målsättning. Och Det sa polisen Per Lundbäck, Andreas Eriksson, P4 Örebro. Samma svenska statliga radio publicerade en andra artikel den 12 maj 2023 med titeln ”Sektens upplägg startade företag för att medlemmarna skulle få komma till Sverige”. Den religiösa sekten i Sävsjön utanför Hellefors använde sig av oseriösa företag och skenanställningar för att medlemmarna skulle kunna vistas i Sverige. Det kan P4 Örebro nu avslöja. Herr Lundbäck är chef för polisens underrättelseverksamhet i Bergslagen. Företag är ofta en fasad för någonting annat. Det kan ju vara penningtvätt men det kan också vara att man anställer människor som kanske inte jobbar, utan de finns där på pappret, men i själva verket så gör man ingenting. Just den här typen av skenanställning är något som den religiösa sekten i Hellefors ska ha använt sig av. Genom att starta minst tre olika företag, bland annat en restaurang i centrala Örebro kunde närmare 70 personer få möjlighet att vistas i Sverige. Men den bedömning som polisen och Migrationsverket gjorde var att företagen var oseriösa och enbart hade startats för att sektmedlemmarna och deras familjer skulle få vistas i Sverige. Lönen som medlemmarna skulle få var precis över den gräns som finns vid arbetskraftinvandring men nästan inga pengar betalades ut. Medlemmarna själva hävdar att anställningen har varit äkta och att Migrationsverkets uppfattning är ogrundad. Och Efter myndigheternas gemensamma insats så har sekten försvunnit från Sävsjön. Det säger polisen Per Lundbäck. Det var ju ingen uh, i myndighetssamverkan som ville ha en, en religiös och dessutom våldsam sekt. De vill vi inte ha överhuvudtaget, men speciellt inte i vårt närområde. Andreas Eriksson, P4 Örebro.